anything in the channel. Okay, I'm holding mark. Top right. Ah! Give me fire. Can I help him up, please? This is called the teamwork glitch. Du må få den siden, du må få den videre. Du. Du må få den videre. Jeg går. Whoa! Survive, you must survive that!
Åh, det gör jag. Vi tar kanske inte vad det är. Vänta, det är 7 timmar, det är 7 minuter, det är 7 timmar, det är 7 timmar. Man är bara 10 minuter.